Och jag kommer se en helt ny video. Hej, hej. Idag tänkte jag och han visa våra Pokémon-kort. Vi har delat. Och vi har köpt den här permen. Han sa vi har bara lagt i EX och sånt. Ja. Ja, fast han har sagt att det skulle finnas några GX. Jaha, det har jag inte hört. Mm. Han är sönder mig, så får vi se. Det här var lite break. Ja, det här har vi lagt i. Ja. Mm, det var nice. Mm. Ska vi bläddra till nästa? Ja. Oj. Oh, mega crazy. Det är det äkta. What? Är det äkta? Ska det 300? Var det äkta? Ej, vet du vad är det där? Är det Darkrai? Shiny Darkrai. Eva. Shiny Darkrai. Oh my god. Okej, men alltså vänta. Du måste väl typ försöka hitta GX sen. Ja. Oh. Du behöver inte. Alltså, det borde ju finnas. Nej, jag tror att han ljuger. Ja, jag med. Fast, ja. Det skulle vara helt sinnes. Jag har inget. Om man har lagt i GX tror jag han har lagt i så här fett lite. Kanske 2, 3. Jag tror max. Bra. Jag tror max för... Oh! Oh, en lite plastfickor. En grå, det här ser man knappt. Ja. Det här är nice. Oh jävlar, det här var inte 6 GX. Vilken? Va? Borde kolla. Kolla vad vi har fått. En kille mässade mig så att vi skulle få GX, fast vi trodde inte att det var sant. Vi trodde max att vi skulle få 3. Ska vi kolla på den här? Mm. Oh! Shit! Vänta, Lurantis. Var det någon Lurantis? Jo, där. Vi har en Lurantis här också. Mm. Och så har vi här är bara... Oh, vi har 2 körs här. Och 2 NT. Det är ju nice. Och en plastficka här också. Det är fett nice. Mm. Ja, men... Ja, det är nice. Oh, den här är rare. Så har vi 3 Solgaleo, Lunala och Espeon. Drampa, Lurantis och... Detronator. Ja. Men det här är ju typ slutet av videon. Ja. Skriv i kommentarerna om del 2. Om vi når 5 likes gör vi en del 2. Ja. Det får vi sen nybörja så. Ja. Hej då och ses i nästa video.